Du kanske undrar nu, ska vi skruva Volvo idag? Ska vi skruva dit toppen? Nej, ska vi inte. För det har jag nämligen redan gjort. Och det kommer film på det. Men jag har stött på problem med immobilizern på den. Därför den har stått utan ström så pass länge. Så att den har låst sig. Till yttermer visso så är batteriet slut. Så jag har varit och försökt hitta vinterdäck och det har jag hittat. Och jag har varit och försökt hitta ett batteri och det har jag också hittat. Tack till Billeberga, bildemontering. Mohammed där uppe, superschysst. Så numera har jag ett batteri som funkar hyfsat. Det är inte 100, men det är okej. Och jag har vinterdäck. Tyvärr ska de bara bytas på fälg, så det är en lång historia. Och så har jag ett problem med den här semmen. På den. Så att jag måste försöka fixa och nollställa nycklarna. Så att det kommer film på Volvon, tro mig. Och det blir en lång film. Så det är lika bra att sticka iväg till köpmannen och ladda upp med riktigt ordentligt med chips. Jag tror jag har 10 timmars material eller någonting till den filmen. Det blir säkert på en timme, en och en halv timme eller någonting sånt där. Men jag går rätt mycket i detalj. Jag har skaffat en hel del ny kamerautrustning nämligen. Bland annat den som ni hänger på. Den här. Och här. Det här hänger också in. Och det är för att jag ska kunna vinkla kamerorna så ni ska kunna se bättre. Så jag har byggt ett litet bord här som jag kan fälla ner. Plocka av armarna där. Fälla ner bordet så kan jag ändå få in en bil här. Och så kan jag ha mer än en kamera. Filma från flera olika vinklar samtidigt. Så det har jag gått och pysslat lite med mens jag har varit så dunderförkyld så det ligger ingenting igen. Nå, vad ska vi göra idag då? Vi ska titta på den här. Vad är det? En dieselvärmare från Vevo. Det har vi tittat på många gånger innan. Det gitar vi inte säga någonting. Inte på detta sättet. Därför att jag har beställt den här till en kompis till mig. Som en present. En present. Och innan han ska få den så ska jag plocka isär. Han säger hur det ser ut innan det. Jag är så nyfiken på hur den här funkar. Den fungerar, min egen står ju här bak och tickar. Och så visar det sig, varför kör du inte luftvärmepumpen när du har en sån? Och det beror på att dieselvärmaren, där har jag betalat dieseln här och nu. Och så är det betalt och klart. Luftvärmepumpen, där får jag räkningen i efterhand och det gillar inte jag. Så därför vill jag hellre betala här nu, även om det är lite dyrt. Nå, tillbaks till den här, det är en dieselvärmare, men det är en annan modell än den, alltså det, inno de ser de exakt likadana ut, men det är lite andra höjder och sånt här. Jag tänkte att den här kan vara, han som ska ha den har relativt dåligt om plats, den följer upp till kanalen. Så att, jag tror att den här kommer passa honom bättre. Låt oss komma igång, låt oss öppna den här, titta vad det är inuti den, och se om vi kan lära oss någonting av det. Jag tycker det ska bli kul igen. Men. Okej, låt oss plocka isär den och se hur den ser ut. Den verkar lite mer, man kan inte säga stabil, men i och med att den inte är så hög så verkar den mer
kraftfull i karossen eller vad den heter, plåten. Men jag tror i princip är det samma. Det får vi se när vi öppnar den. Så att, ja, vi skulle vilja säga att den sitter med några skruvar här på sidorna. 1, 2, 3, 4, 5. Och så likadant på den sidan. Det är en annan display på den. Ah, ja, vi kollar väl på den. Ungefär samma storlek på den. Brännaren är ju exakt den samma. Konstruktionen är den samma. Den verkar lite mer stabil den här. Nej, det är inte mycket. Men de använder den hårda slangen. Vilket är bra. Annars är den likadan som den andra. Ja, det är den här jag vill plocka isär och se vad den innehåller. Alltså själva den enheten. Jaha, så här ser han ut inuti. Det är en ganska enkel konstruktion. Här suger han in kall luft. Här förbränns det. Här suger han in den luften som han sedan trycker ihop här inne. Och här skickar han ut avgaserna. Han lär sitta någon form av värme. Ja, där. Så det där kan det vara någon temperatursensor. Ifall den blir överhettad. Ja, vi ska ju plocka isär den med en så här i alla fall. En sorts turbinhjul där. Det var inte mycket. Det ser ut som en liten plastturbo. Ja. Ja, vad har vi här då? Då har vi själva dieselröret som kommer in där.
hoppsan. Ja. Den går in där och så har vi den här glödstiften, eller glödstiftet. Där. Ja, det var inte mer B5, det var plocka så här det sista med. Det var lite smart att den temperatursensorn satt inte på insidan. Den satt på utsidan. Och så bara klämde ner med en pinne. Smart. Ju mindre in- och utgångar det är på en sån här, ju större sannolikhet är det ju att den fungerar som den ska. Ja, nu är det bara att plocka så här det sista. Synnerligen enkel konstruktion. Alltså det är ju egentligen bara en enda stor bit aluminium. Gjuten är en bit. Och så den här brännkammaren. Ja, det blir ju här inne typ. Så förbränns det, skapar den låga där inne antar jag. Förmedles diesel som sprutas in där och glödstiftet som sitter där. Och så eftersom vinden blåser på det så blir det här höljet varmt. Och då får man värme som så kommer ut där. Ja, det är ju inte konstigt att den är så stabil den här, för att säga vad man vill om kvaliteten på vissa saker. Det är lite smackigt. Inte det här, men plåten runt om så det är lite så... Å andra sidan sett så kostar det inte så mycket heller, någonstans måste man spara, men det här är rätt genomtänkt alltså. Men de är ju stabila de här och de är ju inte, alltså de är inte benägna att gå sönder. När jag har läst att någonting har gått sönder så är det glödstiftet som har gått sönder. Annars är det ju ingenting som går sönder på de här. Vad jag vet då. Så att ja. Det var ju enkelt att skruva isär det. Nu ska bara ihop den igen. Men det tänkte jag, det spelar vi inte in, för det är ju samma sak fast tvärtom. Coolt! Jaha, ja mina vänner. Det var vad jag hade till er idag. Det blev en liten... Jag trodde faktiskt det skulle vara mer innehåll i den här maskinen. Det var ingenting ju. Och det är som sagt, det är nog därför den är så stabil. Därför det är inte så mycket som kan gå sönder. Ju enklare man håller det, ju mindre sönder går det väl, antar jag. Om någon av er är intresserad av att skaffa en sån här maskin så säljs de ju lite varstans, bland annat på Vibor. Och jag har lagt en länk nedanför filmen här och en liten rabattkod som jag har fått från Vibor. Så är du intresserad så kan du beställa sån. Om du beställer den här, eller den röda, eller den orangea. Jag skulle faktiskt säga så här att beställ i så fall den orangea. Eller den här. Lite beroende på vilken storlek man vill ha. Men den orange, den, det är den nya modellen som kom i år. Dels finns den med Bluetooth och dels så tycker jag den är lättare att få igång. Nu har jag ju inte satt igång den här, kommer inte jag heller. Men de andra jag har haft från tidigare år har det varit mer krångel, mer... Inte krångel, men det har varit mer... Alltså, den nya orange. Koppla in den, tryck på knappen. Gå hem. Ungefär. Det var ju så sinnessjukt enkelt då. Så den är jag har inte pilat någonting med den orange. Jag satte upp den när jag fick den. Och den har stått där sedan dess. Jag har inte rört den förutom jag fyllt på diesel. Så att, har du lust med det så köp du en sån. Och har du inte lust med det så låt bli. Nu vet vi i alla fall hur den ser ut inuti. Och det var nog till att stilla min nyfikenhet för idag. Så att, nu ska jag ut och jaga på något som jag kan nollställa min immobilizer med. Och sen blir det valbomek. Så har det gått så länge, så ses vi alldeles strax igen. Kör upp.
Kjellemuppen. Ja, vad roligt sagt!